Hej och välkomna till denna sändning. Vi ska börja lite glittrigt faktiskt. I veckans syskontema så har vi nu kommit till systrarna Hedlund. Båda är sångerskor och programledare, har deltagit i melodifestivaler och lever dessutom med varsin folkkär man. Under det här året har pandemin drabbat dem lika mycket som alla andra. Och då har de istället för att uppträda startat en podd ihop. Men såklart, som i alla syskon, så finns det olikheter. Och det ska vi få höra mer om nu. Välkomna hit. Tack. Hanna och Lina. Är det så? Olikheter? Ja, men det har väl alla människor, tänkte jag säga. Ja. Ingen är väl någon lik helt och fullt, så att säga. Men, eller har ni blivit mer lika med åren? Men gud, det är så svårt att säga. Ibland, man måste så här, tänka... För det betyder att det var min upplevelse av hur jag är, eller hur jag upplevs. Liksom. Jag tror att vi är ganska lika, tror jag, på insidan. Alltså man har fått med sig, vi har ju samma moralkompass, skulle jag säga. Alltså vi har ju värderingar som är lika. Vi pratar liksom samma språk, vi förstår varandra. Och jobbar i samma bransch. Ja, precis. Men när vi var små så var vi ju kanske, då umgicks vi ju inte heller. Nej. Det var ju så här, Hanna är ju 3 år äldre och du hade kompisar som var 1-2 år äldre än dig. Mm. Och jag var ganska introvert och du var extrovert och ganska hårdrar när vi var små. Mm. Sen har väl jag blivit mer extrovert också. Har du tagit också. Igen det där? Ja, jag mognade och liksom den där fjärilen ville ur puppan och hon kom. Tack så mycket. Men när vi var små, då var det så här, om vi var på fester med familjen. Jag älskade det. Det var fest. Jag var en sån här unge som satt upp. Liksom, och ville sitta med de vuxna runt middagsbordet eller somna under bordet när de låg och pratade. Och Lina ville alltid hem. Satt i mammas knä. Jag vill åka hem! Och det roliga är nu är du alltid sist på alla fester. Stänger alla fester och dansar på Hanna bara säger, jag vill åka hem! Men det är ju intressant att man får ju roller i en familj också. Jag kan tänka mig när Hanna flyttade. För du flyttade ganska tidigt, va, hemifrån? Ja, 18. Alltså direkt efter gymnasiet. Men du började ett liv, du som är gift med Martin Stenmark. Ni träffades ju tidigt, va? Jag var väl 22, tror jag, när vi träffades. Ja, för det är ju tidigt. Och då tänker jag att det blir liksom ett annat liv som du går in i. För då bodde du kvar hemma längre. Jag flyttade också direkt efter... Direkt efter gymnasiet. Mm. Du bodde kvar i Bollnäs 1 år efter gymnasiet. Mm. Du lämnade orten. Ja, jag lämnade orten liksom, precis. Och det var ju, då flyttade jag till Göteborg. Det var väl 99 flyttade jag till Stockholm. Då landade vi liksom i samma stad. Jag gick gymnasiet 97. För jag tänker ibland i en familj, vad det jag var inne på, får man ju roller som, och så när man flyttar så får man en ny roll. Men jag tror att det var helt ärligt att jag var väldigt ointresserad av Lina. Ja. Alltså totalt. Ja. Tills jag då efter gymnasiet flyttade hemifrån och kom hem någon helg och skulle typ bara äta middag. Och så här, och liksom såg henne. Jag kommer typ ihåg. Oj, har levt det här med människor hemma? Jo, men det var jag så. Jag kommer typ ihåg att jag kommer ihåg situationen när jag typ upptäckte dig som en egen individ. Inte bara som den här jobbiga, eller inte jobbiga. Men, jo, det ja, tyckte jobbiga, du att jag men syrran som liksom inte tillförde så mycket i mitt liv. Men, och där var du och bara, men gud. Men, och för mig var det nog lite grann att jag faktiskt helt plötsligt existerade när du drog, kände jag själv. Jag fanns. Jo, men lite, alltså. Men sen så tror jag att... Alltså, du var ju den jag såg upp till, Hanna. Du var ju min första idol när man var liten. Jag var inne och provade dina kläder när du inte var hemma. Va? Och, ja, okej, okay, nu vågar jag säga det. Så var det. Nej, men lite så, som jag tror också kanske är ganska naturligt så där. Men lite så var det, i och med att jag också var den... Jag tror att med mina vänner var jag kanske inte den blyga, tysta. Men hemma vart jag ju det. Jag vet det att blev jag din något... roll nästan. Ja, men det blev det. Rollerna liksom hårdrogs ju när vi kom ihop när vi var små. För att vi var, återigen, introvert, extrovert. Har ni känt att ibland kan... För nu är ni ju väldigt nära. Ni bor nära varandra. Mm. Någon kilometer emellan och barnen, era barn umgås med varandra. Och sådär. Men kan ni känna att ni halkar in i gamla roller ibland? Nej, men inte nu längre, tycker jag. Utan vi har liksom begravt de där syskon liksom rollerna på något sätt. Och det är väldigt skönt. Mm. Men nästan kanske fram tills vi själva blev mammor. Halkade in och ur de där rollerna. Men det var som att när man själv blev mamma, då var det som att nej, men nu liksom, har, i alla fall för mig, hände det någonting. Så här, nu handlar det inte om oss på det sättet. Eller jag är ju vuxen nu, jag är ju en
nu är det liksom att göra upp med saker. Mm. Och så blev du mamma lite senare. Så att vi hade väl kanske några såna där fallgropar. Mm. Men sen du blev mamma, då har vi liksom verkligen inte fallit in i dem. Då har vi varit liksom, om man säger... Ja, men man går ju igenom kriser och kanske ser varandra. Man plockas ner från piedestaler och bilder av vad man har av varandra. Mm. Och sen är ni ju har varit offentliga personer. Ni lever med två män som är offentliga. Det kanske är skönt att ha det där det är någon som vet hur man är. Mm. Ja, absolut. Ja. Det tycker jag överlag med syskon och med gamla vänner också som har känt den sen man gick i blöja i stort sett. Det finns ju någonting skönt med det. Mm. Men det, och att veta att det finns en person, jag kan säga saker till Lina som ingen skulle förstå. Om jag säger 9 och 19, då vet jag att hon vet exakt vad det betyder. Vad betyder det? Men det var nog ett klockslag som pappa, när vi alltid tjatade när vi var små då, till exempel på någonting. När är vi framme? Ja, men då drog pappa alltid till med så här, klockan 9:19. Det var ett så här uttryck. Och så är det så intressant. Bara när vi skulle hit nu så bad vi mamma leta efter bilder hemma i Hälsingland. Ja. Och så kom det bilder häromdagen. Och så skickar hon dem exakt klockan 9:19 utan att hon visste det. Så jag bara... Men mamma, ser du vilken tid du har skickat? Och då var vi alla på tråden. Hon bara, va? Det är helt fantastiskt. Så pappa är här. Mm. Men jag tänker, för pappa finns inte längre. Han finns inte längre. Det drabbade ju er väldigt hårt. För det kom plötsligt en hjärtinfarkt. Och där var det också någonting, tänker jag, just i vår syskonrelation. När vi förlorade pappa. Så var det också någon, tycker jag. Då var det liksom som att så här, nu är den sista... Så här, biten i det här att få bort syskonrollerna. Då vart man verkligen Hanna, Lina och totalt 100% stöd. Det var så tydligt att en föll, då fanns den andra där för henne. Ja. Mm. Och så sen nästa dag föll, eller senare på eftermiddagen var det någon annan som föll och då fanns hon där. Alltså då var det så tydligt liksom hur man fanns där för varandra. Det var inga roller liksom att en får eller en bara ger eller en tar och en... Plus att vi var ju exakt samma sorg. Mm. Där var det ju liksom skillnad, till exempel mamma, hon hade ju förlorat sin livskamrat och sin man. Vi hade förlorat våran pappa. Mm. Och jag väntade ju mitt andra barn också då när pappa... Mm. Så det här med att ha en syster, ha ett syskon, jag vet liksom inte vad jag riktigt hade gjort utan dig. Mm, och det kändes så fint att jag väntade ett syskon till mitt första barn också. Det vart så här... Ja, allting blev... Starkt, låter det som. Blir du rörd? Mm. Ja, men jag tänker att det är fint. Ja, det är jättefint. Att man är... Ja. Mm. Ni har jobbat ihop. Mm. Och ni har ju varsina karriärer, det har vi kunnat följa, men ni har också jobbat ihop. Hur var det? Melodifestivalen? Där var vi inte klara med våra roller alls. Nej, det var vi inte. Nej, men och ingången blev ju också att stora syster tog med lilla syster. För jag hade varit med i Melodifestivalen året innan. Och så kom vi på det här på sommaren, för vi hade en sommar där vi tillbringade ihop i mormors hus, men bara vi två. Mm. Och vi bara, åh vad kul vi har ihop, vi borde göra ett projekt tillsammans. Men då var det ju liksom hela tiden stora systers liksom, kontakter, och det var det som... Mm. Och jag tror att det var tufft på ett sätt för dig, för att du kände hela tiden att det blev en slags så här... Nu är jag i den här rollen att hon säger vad vi ska göra. Mm. Och vi... Ja, men vi var fortfarande stora syster, lilla syster, så väldigt, väldigt mycket. Sen var det också så att du jobbade på Intiman och körde en föreställning där. Mm. Jag jobbade på Wallmans salonger, så vi hade ju inte någon möjlighet att så här, ta vid heller efter Melodifestivalen. Då var det så här, hej då, nu försvann vi tillbaka till våra... Men det blev väldigt tydligt, alltså, så fort vi skulle göra ett sånt här program till exempel, eller om vi skulle göra fotosession, det så här, jag vill ha den klänningen, jag är med. Jaha, men jag vill, alltså vi höll på, vi blev så här 3 och 6 bara, jag vill ha klänningen, men ta den du då. Och så surar vi ur, som man aldrig skulle göra professionellt. Vad lärde ni av det då? Att vi inte skulle jobba ihop. Nej, men det var så, vi bara, nej men vi ska vara systrar och vänner. Ja. Det vart en komponent för mycket att lägga till att vara kollegor då. Mm. Nu har vi växt. Och då kan vi, vad är vi för år, det ni pratar om nu? Ja, men det var ju 2002. Ja, 2002. Mm, det är snart 20 år sedan. Mm. Och 20 år senare, då var vi mogna. Vi gör ett projekt ihop, kände vi. Men nu gör ni en podd ihop. Ja, och det... som jag har fått pappas namn. Ja, och det började ju faktiskt att sommaren efter att pappa hade gått bort, då var vi uppe i Hälsingland, återigen som vi är varje sommar och mer nu. Senaste åren. Och då kände vi att vi ville göra någonting där uppe. Och så hittade vi massa allsångshäften efter pappa. Och vår pappa var ju liksom musik. Mm. Eller han var ju sån jazzälskare. Och
mycket jazzmusiker så att, och älskade ju att sjunga tillsammans. Ja, men så när det var... fick folk att vara med. Alltså han startade ju ett storband i Lilla Killafors med 2000 invånare. Och det var ju inte att de kanske lät superbra i början, men han fick folk att bara, men du kan spela sax. Nej, men du kan spela. Han var alltså otrolig på det sättet. Musiken är på sätt, det är roligt och det är inkluderande. Mm. Någonting man gör tillsammans. Och det är liksom... Ja, det är gemenskap och glädje. När vi hittade de här häfterna så var det så, här, så tydligt. Men gud, vi ska ju göra en allsångskväll för att hedra honom. Och det har ni gjort med alla barnen. Och det har ju din man Martin berättat om här. Jag frågade, kan ni inte komma hit allihop? Ja, kanske det. För de är också väldigt intresserade av musik, ja, men, flera av dem. Ja, men det har ju också blivit så där att... Jag vet att du sa någon gång att man har haft med barnen så mycket på jobb. Men nu fick de vara med liksom i jobbet. De säljer popcorn och godis och alla är så här... Om man vill får man gå upp och sjunga en allsång, men alla vill ju det. Ja. Så det blir väldigt huggsex, ja, även åttaåringarna bara. Ja, men de så här, och jag vill sjunga Avicii. Ja, och min åttaåring hade så här, ja, men den här kanske jag ska sjunga på Lattas döttrar nästa sommar, mamma. Men då, jag sa det när vi startade också, att ja, men om 15 år, då kanske jag kommer heta Lattas barnbarn. Så får de så här dra det lasset. Lattas döttrar. Lattas döttrar. Det heter ju podden, som där ni pratar väldigt öppet om väldigt mycket. Ja. Var det ett svårt steg att ta? För mig var det i början. Nej, men det var, vi har ju pratat om det här med podd innan. Mm. Och så var det du som kom här nu. För att plötsligt hade vi så mycket tid när det här coronaviruset kom. Och då så sa du, ska vi inte starta nu? Och jag var lite så där, åh, varför? Jag måste ha mitt varför. Vad ska... Så pratade vi om det, vilket var väldigt skönt. Och lite så här, vi testar. Mm. Om ingen tycker att det känns 100 så är det okej att säga nej. Mm. Men nu är det 30... avsnitt snart, tror jag. Och då har ju ni fått väldigt respons. Du har varit öppen och pratat om förlossningsskador. Mm. Som många har hört av sig om. Mm. Känt igen sig. Och du har pratat om att ni går i terapi. Är det sådana här saker som ni får mest respons på? Att ni har vågat prata om sånt som många kanske inte har någon att prata med? Faktum är att mest respons... Ja, är PMS. Ja, PMS. Jaha, okay. PMS. För det lider vi av, båda två, har gjort i många år. Aha. Och det är ett sånt där som man pratar väldigt lite om och som är också väldigt påverkar en relation väldigt mycket. Och som man kan också skratta lite åt om man får någon medsyster att skratta precis, med. Precis, och det är väl det att vi vill ju också... Men vi lyfter ju de ämnena som vi tycker att det finns någon slags så här allmännytta i att vi lyfter. Vi är kanske inte... jättepersonlig och man lämnar inte ut sina tonåringar till exempel. Det är, där är ju liksom totalt, jag pratar inte om dem eller vad de gör och tänker. Men så det, vi har ju liksom våra egna gränser. Men jag måste säga att det som också engagerar extremt mycket det är att vi har, vi analyserar texter ganska mycket. Och felsjungningar som man har gjort genom år. Så vi får era egna felsjungningar? Ja, men också som vi har hört. Och nu börjar folk höra av sig, så det har blivit stående inslag i podden. Ja. Vad har ni gjort för felsjungningar då? Ja, men det har ju varit allt ifrån att så här, jag trodde till exempel Sara, den här, och Sara, kom ut ikväll. Den, när den släpptes, då bodde vi ju uppe i Hälsingland. Jag hade precis fått min digitalklocka som visade så här 2011, 1920. Så jag trodde att han sjöng, och Sara, kom ut ikväll. Jag väntar i hörnet vid 7-11. Alltså 11-7, trodde jag. Tills jag kom ner till Stockholm och såg i ett hörn en affär som heter 7-11. Bara, nej, men det var här han stod och väntade på Sara. Och det är lite sådana saker. Och så kommer det ju liksom, ja, det är så roligt, för vi får sån respons. Och kanske i den här tiden att folk också kan få glömma lite verklighet. Vad har du gjort för någon? Nej, jag har ju aldrig gjort något fel. Nej, jag fattar. Jo, nej, men däremot, jag tänker just på vår låt Malcazar som heter Stay the Night. Därför är vi många, sist, slutfrasen i den är Baby, what a shame, not a cab in sight. Alltså, vad trist, det finns ingen taxi. Då var det många, hittar vi på nätet där man läser så översättningar på den. Då har många trott, baby, are you shaved, not a hair in sight. Och jag tycker det är så jävla roligt. Baby, are you shaved, not a hair in sight. Bam! Slutpost. Men det var ju så man gjorde när man var liten. Man sjöng ungefär som man trodde att det på, var. Liksom. Ja. Hörrni, vad roligt att ha er här. Och vi ska också få höra er sjunga tillsammans faktiskt. För nu har det gått 18 år. Så nu får vi jobba nu kan vi. Ja, utan att bråka.